Ja, jag satt och tittade på det hela tiden liksom, bara, det är tätt som åker runt den här. Undrar om han kommer att se mig. Nej, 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 nej. Vad tog du till? Åh nej, jag kommer fastna i loot. Kolla, kolla här. Shit, shit, shit. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Du död! Du död! Åh, Danne! Åh, korset, det är en skämt! Åh, nej, åh, nej, åh, nej! Åh, oj, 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 oj! Inte den vägen. Åh, jag åker in! Nej! Jävlar, väntar jag! Åh, jävlar, jag åkte ut! Åh, fan, då fuckar jag ju upp också, givetvis. Låt mig vara! Stanna! Jag har ingen koll. Det är svin! Fan vad bra! Jävlar vad trång bara! Aj då! Oj, oj. Han lurar mig! Då var bilden här! Oj jävlar! Hej då sen! Nej! Åh, den är dum nu! Vänta nu! Oj, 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 oj! Jävlar! Oh man! Ja, oh, men... Åh, oh, fan! Vad ska jag börja ner det då? Vad är det här? Det är bort sprayt, va? Åh, ja! Erik! Det förtjänar du att köra på alla. Nej, det förtjänar jag inte. Jag kör ju aldrig på någon liksom, så det är därför jag aldrig stått på. Nej, aldrig någon. Jag kör aldrig på någon. Aldrig någonsin. Alltså jävlar. Vad fan gör ni där? Han kommer på vänstersidan. Han glider in i månen jäveln. Nej! Ja! Ja! What? Oh, oh, joy! Nej! Oh, fuck! Helvete! I got slam on you. I needed that. Slam on the bottom. I don't know. Oh, damn. Nej, jag ska fan bräcka honom. Kommer den över kroppen? Åh nej! Oj, oj! Jävlar! Bort Ed. Oj, oj! Oj, oj, oj! Nu har jag retired. Vad fan, jag blir lördad! Hej, jag måste späcka Marcus för... Jävla Marcus! Jävla gud, det tog en boomstopp för utan Marcus. Oj, oj, nu kommer han igen! Nej, vad... Jag fick bli att bli resettad här, Mark! Alltså, jag körde inte jag inne dig precis där borta, Holy shit, nu är det inte så många längre! Oj, oj! Jaha, nu blir det slow motion igen.
Det är fan ofta det här. Men nu vaktar de den här jävla portalen igen. 20 spänn på dem. JÄVLAR! Titt bara tills vi får fordon, Daniel. Tank. Fan också, den tanken. Nej, han försökte ta den där. Oj. Fan också. Oj. Det var jävligt. Han ser mig inte. Oj! Nej! Då såg jag det. One thing you missed the most. Han är ett piss. Sports, baseball. What the fuck är det som händer? Okej. Fly! Ja, men han dör. Rätt lätt! Åh nej! Åh nej! Åh jävlar! Men! Kan jag hålla dit topp? Nej, det kan jag inte. Vad hände? Vad tar jag så? Hasagi! Jag vill bara spela trötta games. Jaha. Okej, min pistol. Är du på riktigt? Nej, jag är på låtsas. Mikael eller logiken. Är du så jävla retarded? En gång, säkert! Just den! Ja. Det ligger en till här. De brydde sig inte. Ja, jag fick 2 kills på köpet. Mot dig. Vad sa? Vad sa? Atta. Det kommer igen. Vad fan gör skelettjävlet? Vad i helvete? Nej, den här skelettet var ju speedhacks. Jävlar. Inte för att koden funkar så sätt, men det är ändå... Jävlar, var ju bilen! Jävla synd! Vad fan hände med den? Vad fan blev den av? Helvete, den där flippa! Mitt shadow play är inte på... Oj! Nej! Nej! Alla grejer jag sparar på... Jag touchar väggen och slänger sig i publiken! Nej! Nej! Oj! Nej! Ja, jag har ju redan förlorat detta för jag... Vad fick mig att fastna där? Jo, nej, va? Och de ska verkligen in i det här huset allihopa. Är det du som är här? Vart? Ja, det är jag som är här. Nice. Vad är det? Jag är inte här. Fly! Åh, jävlar! Såg du den? Nej! Vart är du? Var det du som sköt mig nu? Nej! I am super gay. Jag vet inte riktigt vad hans mål var, men
framför mig kommer han i alla fall. Eller in i mig kommer han i alla fall. Skjut ner då! Mikael! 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 Ja! Lugna fint! Åh, bakar den, bakar den, bakar den! Jag kan... Alltså, de har träffat min vinge lite grann. Åh, oh, shit. Den är... Oh, shit. Min vinge är gul! Och jag kan inte styra mitt flygplan, haha, whatsoever. Jag är spottad till det. Det är bakom. Ja! Självmål! Vilken jävla självmål! Bomber. No, we're dying. Oh, yes, sir! Redemption! Men där kan ni gissa.